kommer med regn och mörker, ändringar i naturen vi märker. Marken är fuktig och luften är kall. Inte så långt är nu lövens fall. Höstens marknad är fullt igång. Vissas inköpslistan är jättelång. Några vill smaka det ena och annat. Andra i folkmassan länge kan inte stanna. Det blir en höstbad här idag. Det har precis börjat regna. Ska se om det syns på vattnet här, om jag zoomar in. Det kommer bli jättemysigt. Vackra, vackra nordingrå. Återigen dras vi till naturen. Ethel och Lina har något i luren. Stegen i kalla vattnet återigen ska tas, så att rutinerna ska hållas i fas. Efter det iskalla badet är fika och det är pratet. Njuter sällskapet och stunden. Njutning i livet är alltings grunden. Jag är så rädd att hon äger båten. Men vill du ha båten? Precis.